då står jag här igen, vins i min egen trädgård med två härliga meloner. Men nu vet man då att melonerna är färdiga. Och mogna? Jo, man tar en knuten näve och bankar på. Man behöver inte vara försiktig för att de är ju vana vid hårda tag. Så sätter man örat till och då hör man ett svagt suckande ljud. Då vet man att melonerna är färdiga att sätta tänderna i. När man sen ska grilla grisfötterna här över elden, över själva grillen, då är det viktigt att få ordentligt med glöd. Alltså att den blir mycket värme. Men ställ bara den här tändväskan på behörigt avstånd ifrån grillen så det inte händer en olycka. Det kan inte komma en hund, en irländsk sätte och stöta till flaskan så att den faller. Oj. Ja, och då kan det lätt hända en olycka. När det sen börjar brinna, ta då en asbesthärdad brandfilt. Ja, har man inte det så kan man ta sin egen kavaj och försöka kväva elden på detta sättet. Det är bara att försöka lägga den... Ja, när det sen börjar brinna lite varstans i gräset, se till att få undan alla kablar och sladdar som ligger, till exempel en tv-kabel som i det här fallet. Det svider i mina kinder, kan någon...